Rule 42. Funktionen f of x minus är lika med negativ 2x plus m. Vi skulle räkna m i a när f av 3 är lika med 0. Vad betyder den? Det betyder att x är 3 och y är 0, alltså f av x är 0, alltså y är 0. Så om vi kan sätta in den då, 0 är y, som är f av x, är lika med negativ 2 multiplicerar med x är 3, som vi ser, plus m. Så har vi 0, lika med negativ 6. Alltså negativ 2 gånger 3 är negativ 6, plus m. Vi vill inte ha negativ 6 där, så tar vi positiv 6. Motsatsen till negativ 6. Positiv 6 också. Så ser ni att det är ekvationens lösning. Så den här blir 0. Så m är lika med 6. Då har vi det redan. B. F av 5 är lika med 15. Det betyder att vi har x som är 5 här. Och y som är 15. Så f av x som är 5 och y som är 15. Så har vi 15 är lika med negativ 2 multiplicerar med 5 plus m. Så vi förenklar. Negativ 10, alltså negativ 2 multiplicerar med 5 är 10. Har vi 15 där. Så motsatsen till negativ 10, därför jag vill inte ha den, är positiv 10. Positiv 10. Så har vi m är lika med 25. Det var mycket bättre. 5 där. Nu alla andra. Sen tar vi c. Men kanske, ja, det går bra. Så tar vi c. Då har vi, så var det inte. Där. Så tar vi c. Så har vi f av negativ 5 är lika med 1. Så y är 1. Betyder det. Så har vi negativ 2. Multiplicerar med, jag hoppas att ni ser, negativ 5 som är x. Här är negativ 5 som är x. Plus m. Så här förenklar vi. Så har vi 1 där. Negativ 2 multiplicerar med negativ 5 är negativ, positiv 10. Jag skriver positiv där, så. Vi ser. Motsatsen till positiv 10 är negativ 10. På vänster led också. Så har vi m är lika med negativ 9. Det är lite knepigt för mina elever i alla fall. Jag ändrar. Det. Lite knepigt. Den säger så här. F av negativ 3 är lika med 3 multiplicerar med. Det finns multiplikation däremellan. Det syns inte. Men om det säger ingenting, det finns multiplikation där. F av 0. Så det skulle jag räkna. F av 3. F av negativ 3, alltså x är negativ 3, så negativ 2 multiplicerar med negativ 3 plus m är lika med. Det finns 3 multiplicerar med f av 0, alltså x är 0, så negativ 2 multiplicerar med 0 plus m. Sen har vi 6 plus m är lika med 3 multiplicerar med. Ser ni att den här blir 0. Den försvinner. Så har ni bara m kvar. Multiplicerar med m. Så har vi, jag vill ha, samla m. Så den här är minst. Så motsatsen till den är negativ m. Negativ m. Har vi 6 är lika med 2m. Och dividera med 2, därför jag vill ha bara m. Dividera med 2 därmed.
så har vi den här blir 1. Alltså jag glömde att säga att den här blir nu. Så har vi bara m är lika med 3. Kom ihåg att den här 3 betyder att den som ni får f av 0 är lika med. Multiplicerar man. Så vi fick 2, negativ 2 multiplicerar med 0 är 0 plus m gånger 3. Det är 3, 3m. Man säger så.